En skola i Luhansk attackerades under natten i Ukraina. De här bilderna ska visa förödelsen. Uppåt 60 personer befaras vara fast under rasmassorna. 30 ska ha räddats. Och det är nu oklart hur många av dem som är kvar som kan tänkas vara vid liv. Joakim Kärpner, reporter här på Aftonbladet. Vad vet vi om den här attacken? Ja, guvernören i området uppger då att det är förmodligen 60 personer som har dött i attacken. Än så länge är det bara enstaka personer som har hittats döda, men det är hans bedömning av det hela. Och den här skolan ligger ju väldigt nära stridsfronten, det är bara någon mil därifrån ungefär. Så att, guvernören sa ju då också att det fanns ingen annanstans för byborna, det fanns inga andra skyddsrum i byn, så att det var därför alla då sökte skydd under den här skolan. Och det här är ju ytterligare eller ett tydligt civilt mål som man väljer att attackera. Varför gör man det? Ja, det är ju förmodligen för att skrämma den ukrainska befolkningen helt enkelt. Att de ska vilja känna att det här kriget måste ta slut nu. Vi måste ge oss. Ja, och så ska vi vidare till morgondagens stora händelse, segerdagen. Då man firar Nazitysklands kapitulation och slutet på andra världskriget i Europa. Traditionellt brukar det hållas parader runt om i Ryssland. Här ser vi bilder från tidigare år. Och dessa kommer även hållas i år. Och här ser vi bilder från repetitionerna i Moskva. Men det är inte bara där det kommer firas, utan det blir segerparader med fyrverkerier i 29 ryska städer. Och man firar alltså den 77:e årsdagen av segern i det man kallar för det stora fosterländska kriget i Ryssland. Totalt medverkar 229 stridsflyg, 1105 pansarvagnar och 53 400 soldater. Bara i Moskva så blir det 77 stridsflyg, 131 pansarvagnar och 11 000 soldater. Ja, Joakim, i år råder speciella omständigheter. Hur kommer det märkas av? Ja, det blir lite mindre omfattande parader än vanligt på grund av att många soldater och pansarvagnar och liknande befinner sig i Ukraina nu. Så att det blir lite mindre, men ändå ett väldigt stort firande. Du har pratat med en reporter i Kaliningrad. Vad berättar han om firandet som planeras där? Kaliningrad är ju den västligaste delen av Ryssland och ligger ju bara 30 mil från Sverige. Och där är det ju vanligtvis väldigt stora parader, och även i år är det över 2000 soldater som kommer att vara ute. Och han berättar att som varje år så inför de här paraderna så har det varit 3-4 repetitioner. Man stänger av stora delar av staden. Ingen klagar på detta trots att stridsvagnarna river upp stora sår i asfalten och man måste asfaltera om då varje år. Men han menar också att det här är ju, det är i princip en religiös tillställning, som det går inte att kritisera den, och det är väldigt få som gör det också. Ja, man låter ändå som att det är ganska tråkiga omständigheter då för lokalbefolkningen. Men Putin väntas ju också hållas ett tal. Vad kan han tänka säga? Ja, det spekuleras ju i att han ska deklarera krig i Ukraina. Den här reportern jag pratade med i Kaliningrad, han menar att han tror inte det, därför att den ryska propagandan går ju ut på att det är bara en militär specialoperation i Ukraina, och att allting går som planerat. Skulle då Putin utropa krig och därmed följande allmän mobilisering, så skulle folk inse att det går inte så bra som förväntat. Så därför tror han inte att det kommer att ske. Samtidigt så spekuleras det i att han som KGB-agent har drillats i att alltid göra någonting oväntat när det går dåligt. Skulle det här kunna vara en sån grej, eller känns det bara dumt? Det är ju väldigt svårt att spekulera i. Det var väl ingen som trodde att han skulle starta krig i Ukraina heller. Så att jag passar på den frågan. Tack, Joakim Kärpe. Vi ska prata lite mer om en stund. Men nu ska vi över till Moldaviens huvudstad Chisinau, där vi har vår reporter Petter Larsson. Det kommer också fira segerdag hos dig. Vad planerar man där?
Ja, här kommer segerdagen att firas i huvudstaden Chisinau och på några andra platser i landet. Man har faktiskt redan börjat i staden Belzi, lite norr härom har man börjat med någon slags motorparad. Och det kommer också börja här i huvudstaden där man kommer att tända 1418 ljus för varje, ett ljus för varje dag som kriget pågick. Så att, och sen så imorgon kommer det vara mer av en parad som man har planerat. Och det är ju de som är proryska som kommer att fira den här dagen. Och man uppmanar från regeringen som är mer pro-europeisk håll att man ska fira den här dagen som Europadagen och fira freden i Europa. Men inte sammanblanda det här på något sätt med kriget i Ukraina. Men det var också en parad planerad i Transnistrien, utbrytarregionen. Men den ställdes in. Vad var det som hände? Ja, precis. Jag var ju i Transnistrien för några dagar sedan och där kunde man verkligen se hur det var. Det var, även om läget är upptrappat och det är mycket militär närvaro där, så kunde man ändå se att det skulle göras fint och det skulle klippas gräsmattor och liksom, man skulle se till att de här vita strecken på gatorna var kritvita och liksom man såg att det hängde mycket flaggor, dels då ryska flaggor men också den här St. George bandet i orange och svart som liksom blivit en symbol för den ryska militära framgången. Och så det kändes ju som att det var ett stort firande på gång där, men det har nu ställts in och man skyller då på den här så kallade oron, militära oron som finns i landet där man har rapporterat, eller vad säger jag, landet, men utbrytarrepubliken som de ju är, de är ju en del av Moldavien officiellt sett. Men där har man ju liksom kommit, där har man ju rapporterat om explosioner som har skett under de senaste veckorna. Det har kommit flera olika rapporter och mer eller mindre verifierbara här utifrån. På grund av det som man då kallar för terroristattentat så har man bedömt det som att inte det är möjligt att hålla någon slags firande. Och det här kan också utifrån analyseras som ett sätt för Transnistrien att visa, titta, vi blir förtryckta vid den här den proryska grenen i liksom, befolkningen i Transnistrien blir förtryckt och vi behöver att Putin kliver in här och hjälper till och precis som han har gjort på de här andra regionerna i Ukraina. Men i Moldavien så kommer man alltså fira ändå, bland annat då i Chisinau där du är, och du säger att det är proryska personer som kommer fira. Förväntas det bli lugnt eller festligt eller även oroligt där? Ja, det skulle kunna bli oroligt. En grej som det här sätter fokus på är ju att man för några veckor sedan från regeringens håll här förbjöd militära ryska symboler i landet. Så man får inte gå med det här bandet, St. George-bandet, det orange-svart-randiga bandet. Man får inte heller gå med symboler som Z eller V som har blivit symboler för den ryska militären och den ryska invasionen. Och det är ju någonting som man verkligen förknippar med de här paraderna och det här firandet från tidigare år och som man också kunde se från den här motorparaden uppe i landet som det redan har kommit bilder från. Och jag gick förbi en äldre herre här precis på väg hit som hade en medalj med just det orange-svarta bandet. Men det får man ju faktiskt böter för. Och det skulle ju kunna leda till oroligheter att man faktiskt bryter mot lagen när man går ut och har den här demonstration eller manifestationen och paraden som ju då är, det då är oppositionsanhängarna som går ut och har. Men polisen har sagt att vi kommer inte att gripa någon, vi kommer liksom inte gripa in, utan vi kommer bara dela ut böter till alla som bryter mot de här reglerna. Så att hur det ska gå till, det får vi se imorgon, men det kan bli väldigt många, många böter i alla fall som delas ut till de som går ut med de här symbolerna på sig.
Tack så mycket för den rapporten, Petter Larsson, och vi ser fram emot att följa din rapportering imorgon direkt från Chisinau, alltså i Moldavien. Joakim Karpner, kriget har nu pågått i 2,5 månader. Vilken av sidorna skulle du säga att det går bäst för? Ja, det känns ju som att det är den ukrainska sidan som går bäst för, speciellt med tanke på att allting tyder ju på att Putin och hans anhang räknade med att kriget skulle vara slut på några dagar, och nu är vi som sagt närmare oss snart 100 dagar, men det kan ju fortfarande svänga, och ryssarna har ju ungefär, räknar man med, 200 000 soldater i Ukraina, men det brukar sägas att totalt i landet så har man ju 900 000 soldater som finns så att säga i beredskap, så att det är svårt att säga hur det ska utveckla sig. Du följer ju rapporteringen i ryska medier också. Där beskrivs invasionen som en militär operation. Hur framgångsrik beskrivs den i ryska medier? Ja, alltså, alltid när Vladimir Putin pratar så säger han ju att dels att det är en militär specialoperation, och han säger också alltid att allting går enligt plan. Så att det finns ju inga sprickor i den bilden i statskontrollerad media heller, utan det, allt går som det ska. Ja, vi får se vad han säger imorgon under sitt tal på segerdagen. Tack för att du var med oss här, Joakim Karpner. Läs mer om kriget i Ukraina på aftonbladet.se. Nu tackar vi för oss.